penna, så går ni runt och tittar och väljer den ni tycker förtjänar ett pris då i respektive klass. Sen samlas vi här igen, vad klockan nu? 12:30. Och sen så här 12:20 med en lapp i för. Vinterdäck fram. Aha. Men de får inte plats i hjulhusen, de är så stora. Så jag kan knappt köra på. Thank you.
Den kvart över. Ska vi börja då? I alla... ja, vi är väl här allihopa. Är det någon som inte hör så får ni läpptolka. Vi kommer börja med klasserna Oldtimer, Youngtimer, 3-serie, 5-serie, 6-serie, 7-serie, 8-serie och så vidare tills det är färdigt. De står i turordning här. Så de som vinner får gärna gå fram hit, skaka hand med Lennart, ta sin pokal och en sån här glasplakett då. Alla som har ställt ut sin bil får en glasplakett så att det finns, alla får någonting med sig då. Vad kan man säga också, att det har varit otroligt svårt i år mot tidigare år. Det har varit väldigt mycket bilar, men väldigt mycket fina bilar. Och nästa år kommer vi ha en egen klass för alpina bilar. Jag har väl märkt att det blir mer och mer alpinor då, så att de får en egen klass nästa år. Det är inte så att vi särskiljer er som har det, men i alla fall. Om vi börjar med oldtimer-klassen då, så är det en BMW 2000 CS. Finns det bara en sån här. Vem är det som har den? Ja, 2000 CS. Hainos. Hainos, ja. Titta, där kommer någon. Och så en glasplakett. Applåder för det. Och så en glasplakett. Trevlig bil, mycket trevlig bil. 6-serien, också en BMW Alpina, B7 Turbo, BWB, 699. Absolut värna på. Bästa 7-serien blev 750 IL XBL. Mycket trevlig blå kulör. En applåd för här som har god smak här. Och så en glasplakett. Varsågod. Och då har vi en Z4M som kallas Topster. Har vi någon som vill känna sig vidare? Bästa cabben är en 325 BWS 638. Tack. Tack. Kupé har vi något som heter, det är 850i JFW 495. Röd, och jag tackar för det. Gratulerar. Jag vet inte. Jag lägger håret åt sidan. Bästa M-bil var väl ganska glasklart denna gången, och det blev en svart Sport Evo. Sonny, äntligen. Det är väl M5. OOZ 943. Bästa styling. Och där är det en bil som heter SHA 125. Det är en BMW M3. Och vi äger inte den. Nu kommer han. Mycket smakfullt gjort. Mycket smakfullt. Vad tror du att du tvättar den? Ja, det var tur det. Ja. Och så... jajamän. Sen har vi charmigaste ekipaget då, som vi kände här, och det är lite Concours de Charme. Och det är en BMW 2000 CS GCL 423. En applåd. Charmigt på Salita idag. Tack så mycket. Varsågod. Och innan vi tar People's Choice så kommer vi, hade vi i år hittat en ny klass
som heter Mesta renoveringsbehov. Men det ska man ta lite med en nypa salt, och det är lite roligt och skämsamt om det där, men... Vad har du gjort? Tycker ni vi ska ropa upp det, eller ska vi göra? Ja. Du behöver inte skämmas, Daniel. Det är en BMW 2500 ABJ 221. Det är bra. Gratulerar, fast egentligen är jättefin som den är. Särskilt. Du behöver inte ha det på hyllan om du inte vill. Man har mer grafer. Som är en people's choice, och där har det inte heller varit lätt, kan jag säga. Det har varit väldigt många som har legat på lika röster eller nästan lika röster. Men vi har fått in lite extra lappar här på slutet, för några hade lagt ner det på kansliet då. Och det blev en 635 CSI som heter CHS 876. Så, och ni som har ställt ut, kom gärna fram och ta en plakett. Varsågoda. Tack för att ni var med. Kul.